och vinnarna upp. Matta Matta och Harry Lime alltså. Klockan tickar och då ska vi vid 500 meters pålen ha en 22-23 sekunder någonting om det ska vara bra. Och vid 500 meters pålen är vi där och då är det på 23 sekunder. Det ser ut att gå fint för Matta Matta här. In på upploppet då, vi har 40 sekunder ungefär där. 50 sekunder då. Gå fort nu. 50 sekunder ungefär där. Och då är de alldeles strax i mål. Så Matta Matta är klart godkänd. Kommer strax med den officiella kvartiden.